Ines Lopez, idrottsansvarig för Paralympics. Hur är det att få klä upp sig i parasportens färger, om man så säger? Det känns fantastiskt. Det är ju väldigt få tillfällen man har egentligen för att kunna klä upp sig. Man går oftast bara i träningskläder. Men det här känns ju jättekul. Det är så festligt. Hur ser du tillbaka på Paralympics i Rio? En sambafest med några utmaningar som vi försökte jobba oss förbi. Jag tyckte vi lyckades ganska bra. Ett spel där vi lyckades ha 10 medaljer, det är vi stolt över. Men också ett spel som gav oss lite huvudbry inför fortsättningen. Konkurrensen ökar lavinartat och vi har kommit hem och börjat jobba väldigt mycket på hur vi ska stå emot den här konkurrensen framöver. Vad gör ni rent konkret åt att kunna stå emot den konkurrensen? Vi har börjat med ett kvalitetsarbete, säkringsarbete med våra landslag. Vi försöker definiera vad det är som krävs för att vara i toppen när man inte har de här miljonerna att konkurrera med. Så kan vi göra mer av rätt sak, bättre organisation, bättre stöttning till våra aktiva, bättre fördelning av våra resurser, så hoppas vi ändå att kunna ha en chans att konkurrera mot dem som har de här extra resurser som inte vi har. I Tokyo då, det är ju 2020 först, men hur stora tror du Sveriges möjligheter är att ta fler medaljer då än i Rio? Det beror lite på hur vi lyckas med den här kvalitetssäkringen och förhoppningsvis också med mer resurser som vi kommer jobba stenhårt för att få genom att hitta nya sponsorer. Den är nog likadan som idag. Det kommer att bli tufft, det utvecklas varje år. Vi kommer att försöka göra allt vi kan för att stå där högst på podiet också så många gånger som vi kan. Men ja, det blir en utmaning. Nu har det varit många komplicerade ord. Vi lämnar där och önskar en trevlig kväll. Ja, tack så mycket.